Kom igen nu Hampus! Ja Hampus! In med fötterna! Bra där! Dra på honom där nu! På honom där nu! Ut med armarna, ta händerna! Ut med armarna på honom! Ut med bägge armarna Hampus på! Ryck i händerna! Ryck i händerna! Ryck i händerna! Ryck ut dem! Bra! Kom igen! Där ja! Håll honom nu! Du har den där nu! Håll honom! Kom igen nu Hampus, håll kvar bara! Den är din, bra! Hallå, hur länge ska de hålla? Men hallå? 34. Har du sett det? Nej. Kom Redman! Gå bakom. Gå bakom. De kör match. Hallå? Men varför? Kom igen Hampus, jobba på! Använd fötterna också! Bra! Greppa det Hampus istället! Kom igen Hampus, bra! Upp med den! Upp med den nu! Upp den! Bra! Kom igen, så ja! Bra! Kom igen Hampus! Ta fasthållningen nu! Gå ner i fasthållning! Ta nu! Ta nu Hampus! Upp Viktor! Hampus, kom igen nu! In med hookarna där! Kom igen nu Hampus! Du tar han! Ta ner han där nu! Ryck ner han där nu! Nej, jobba med händerna och fötter! Till! Bra Hampus! Bra Hampus! Ja, han har inga med någonting. Han har 1 poäng och 1 kors. Inget uppgång. Härligt Hampus!